down down dick do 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 do. Marcus och Martinus. Hey. Det här är den norska tvillingduon Marcus och Martinus som redan som 10-åringar slog igenom stort. Sen dess har de vunnit priser, släppt en bok och vunnit svenska Masked Singer. Och efter 11 år som artister är det nu dags att debutera i Melodifestivalen. Välkomna hit! Tack så mycket! Q&A, här går vi alltid rakt på sak. Ja. Oj, och okay. Jag tänker att vi ska börja med ett moment som heter tejpad. Jag har nämligen tejp och sax med mig. Det är mycket lovande ut. Tänker jag att en ska ha tejpad mun och den andra ska svara åt den andra. Okej. Okay. Okay. Jag följer att jag måste svara, Marcus, för du är den ofta som pratar mest på intervju. Så kanske jag borde svara den gången. Ah. Ja, jag kan tejpa. Och så må jag må vara den som... Okej, rätt bra. Okej. Okej. Vad är det pinsammaste Marcus gjort under ett gig? Jag tror det var en gång han missade skoen sin faktiskt. Alltså han... last is shoe på scenen. Och då måste han ta den på igen och så måste han knyta och så var det bara en sån pinsam situation, så ja. Det är kanske det. Vad gör du nu? Du känner inte helt nöjd med tidningen. Jag har lite mer. Du har lite mer. Ja. Vem är den kändaste Marcus har kysst? Som jag har sett så har han bara kysst en person och han har en flickvän nu. Loyal. Så det är det. Men vem är den kända då? Eller nej, det är bara en person jag sett han och kyssa och det är flickvännen sin. Ja. Så det är. Ljuger du nu? Nej, det är sad news. Jag ville ju ha sagt det. Va? Jag ville ha sagt det. I'm loyal. Så jag ser om du pratar. Okej. Du kan väl inte prata med typen där. Jo, lite. Jag tyckte jag tog en brutal tid. Ja, det var inte kanske så. Kanske vi borde ta runt hodet. Exakt. Hur mycket lägger Marcus på scenkläder? Hur mycket pengar? Pengar. Det förstår du. Ja, jag vet det. Ja, men det som regel är stylister som fixar kläder till oss. Så vi brukar inte kläder, vi brukar som regel låna dem och så ger vi dem tillbaka. Så men något dyrt tror jag Marcus har köpt. Marcus köpte sig nettopp en bil. Ja, men du kan sy den ena jackan som jag hade på. Ja, hur mycket kostar den? Dubbelt. 40 000 kronor på en jacka han brukt. Men gud. Ja. Otroligt. Ja. Har du jackan kvar? Det vet jag inte. Jag tror det. I hope so. Nu ska du låtsas att din mun är typ. Oh, ja. Men du frågade mig. Du måste fråga mig. Ja. Men hörni, vad säger ni? Ska vi köra en tvärtom? Oh. Ja. Okej, grejt. Berätta om ert senaste bråk. Alltså vi är ju tvillingar så vi bråkar ju stadigt. Du har ju sån varje minste ting varje dag som man bråkar om det enten för vi delar ju mycket av de samma kläderna också för att det är lättast så när man reser så mycket ihop. Mm. Så visst det är din det är hans den här, inte sant? Så det är såna, det är bara såna små ting. Det är aldrig någon sån jättestora krangler vill jag säga. Så det. Hörrni, nu vet vi lite mer om er i musiksammanhang så jag tänker att vi ska ta reda på lite mer privat. Yes, jag tänker att vi ska köra lite X på varandra. Jag kan starta. Okej. Okay. Min X på det är du må vara lugn nu, Martinus. Nej, min X på det är att han är ju storbror, han är brodern min. Så han prövar alltid att finna var minste fel med mig och det är väldigt plagsamt. Nej, inte lag det ansiktet där. Vad? Ja, över till min tur. Jag tror jag vet vad du kommer att säga. Si. Nej, jag vill säga si att när det gäller ting som vi kanske argumenterar över så Martinus han har alltid rätt. Det är liksom han kan aldrig ta fel och han kan aldrig inrömma att han tar fel. Det känns som att det där är en grej som ni skulle kunna bråka lite om. Ja, ja, det är en grej man kan. Men det är oavsett vem som pratar med han. Det är liksom där han har alltid rätt. Ah. Mm. Oj då. Jag kan ta en till henne. Okej, grejt. Jag tänkte precis säga vad gulligt ändå att ni inte kommer på saker, ja, men du har många förlagar. Ja. Nej, kanske det att han slafsar med munnen när han spiser mat. Det gör jag inte. Det gör jag inte. Jag gör inte det.
Nej. Det är inte sant. Det är därför du har lite mat på... Nej. Och där, ja. Ja, okej. Okay. Men det gör det faktiskt inte. Men när ni till exempel är ute och reser och giggar och sådär, bor ni i samma hotellrum och sånt eller får ni varsitt? Någon gånger. Mm. Någon gånger sov vi samman och någon gång har vi varit vårt rum. Vad föredrar ni? Vart vårt rum. Berätta mer, varför? Nej, det är ju att ha lite personal space. Det är fint, för när man jobbar med varandra hela tiden så kan det bli lite... det kan bli lite mycket. Så då är det fint att ha lite personal space, ta lite lugnt och bara vara på sitt eget hotell. Vem somnar först? Martinus. Ja. Vem vaknar först? Du tror jag. Ja. Du sover väldigt länge då. Men lillebror är lite tröttare kanske. Ja. Vem snarkar mest då? I det sista har det varit det. I det sista, vi har inte lugget samman på samma rum på länge. Nej, men, jo du, jag brukar ju väcka det. Och så det var sån och så för det. Ja. Men alltså för det så brukte jag väcka det. Så det är liksom men vi snarkar inte så mycket. Nej, okej. Okay. Men det är någon gånger. Som vi ser tätt i näsan då. Ja. Och det har varit lite förkölet och sånt. Ja. Mm. Och så ska vi ta reda på lite mer vad ni kan om svenska kändisar. Berätta, vem är... Nej, det här tror jag att jag är dålig på. Det här? Ja. Jag har ingen aning. Det, jag vet inte, hon har ju maske på. Kan vi få se bilden? Ja, få se bilden. Okej, ta bort bilden. Elinor, det är ju dig! Elinor Svensson. Ja, vi säger Elinor. Hon heter faktiskt Fröken Snusk. Fröken Snusk, det var ju ett cute name. Oh, ja, det är Bianca. Mm. Yes. Berätta, hon är ju stor i Norge också. Ja då. Vi går vidare med nästa kändis. Och jag vet vem det är. Det här är ju Marcus och Martinus i 40 år. Inte i 40 år, de ser ju inte 60 ut. Nej, när vi är 40. Och när vi är 40 år. För pröva att gissa vad de där håller på med musik, vet du. Nej, de där är programledare. Ja, men de är programledare. Ja, de är det. Så det var snyggt. Ja. Ett poäng. Okej, vi får se om ni tar nästa kändis. Men vem var det? Filip och Fredrik, förlåt. Okay. Filip och Fredrik. Det är sån namn som klinger gott samman. Det är nästan bättre än Marcus och Fredrik. Nästan. Ja, tack. Ja. Den där är ju kända. Det där må ju vara Filip och Fredrik. Det är nytt bild av Filip och Fredrik. Ni prövar att lura Filip och Fredrik. Ja, vi ser Filip och Fredrik. Ni har aldrig sett dem här då? Nej. Om ni ska gissa. Eller TikTok. Rätt igen. Hoja heter de. Hoja. Men jag tänker att vi ska göra något annat roligt. Okay. Mitt favoritmoment. Julet. Kör vignett. Julet. Yes, var du så goda att snurra julet? Jag snurrar ett på. Yes! Otroligt! Okej. Okay. Okay, jag har förberett tre. Ja. Den här passar kanske bra till dig då. Viktor Lindelöf. Oj, oj, oj. Benjamin Ingrosso. Oj, oj, oj. Och Sara Larsson. Och Sara Larsson. Och det är kyssa, gifta sig med och avskeda från kändis Sverige. Okay. Så de är lite mildare än originalet. Okej, okay, men då, jag må ju gifta mig med Sara. För det är Sara. Och så har jag mött Benjamin, han är ju jättetrevligt. Mm. Så han ger ju vi ett litet kyss till. Got to show some love to my bro. Och så må vi si ha det till Victor Lindelöf, faktiskt. Jag vet, men det är för att jag är en stor fan, så jag prövde att sända en DM, men inte fått något svar. Så, Har du skrivit till han? Ja, jag har prövd. Nej, vad skrev du för något då? Nej, sån att han är flink och sån. Och han svarar inte. Nej. Vad tråkigt. Ja, jättetråkigt. Men ni vet ju, han får säkert jättemycket presenter. Han får det. Ja, han får det. Mm. Men kanske jag måste prova skriva till hans tjej. Nej, det blir ju nej. Det blir ju fel. Så please say hey till Victor. Ja, men det är som please say hey till Victor. Ja. Du får skicka din hälsning till Victor nu. Hej Victor, du är bäst. Åh, vad gulligt. Och det var bra sen. Ja, det typ nästan. Du, är det nog... Den vill jag inte få. Ring ja, en känd vän och berätta något vi inte visste. Jag ska faktiskt facetime. Ja. Oj. Ska se. Nej men, nej! Hej! Hej! Går det bra? Ja. Jag är i Sverige. Jag ska berätta något jag inte visste.
Nej, noe de inte visste. Det är att jag har pussat tänderna 2 gånger idag. Nej, det har du inte. Vem har du pussat? För frukost. Jag tror du tänker kiss. Jag har borstat. Borstat. Du får snurra om. Jag tar kiss Mary Kill igen. Oj! Ah, då får jag bestämma för vilken det blir. Oj! Och eftersom ni prankar mig lite så ska jag hämta en grej. Åh nej! Det här är ju pickles, inte sant? Exakt, pickle. Hot mama pickles. Det passar ju kanske. Kan jag få bara känna bara? Ja, jag är ju generellt inte glad i pickles. Men så här, du behöver inte äta. Men då måste du svara på mina frågor. Okej. Okay. Den här gången accepterar jag inte något hittipitti. Okej. Vem är ditt frikort? En annan tjej. Ingen. Men du måste säga något. Vill du säga ingen så får du jättegärna smaka lite av gurkan. Ska jag bara ta en bit? För det kommer flera spörsmål. Ja, okay, du behöver inte äta hela. Nej, okej. Okay. Oj, nu måste jag passa på den juicen. Ska jag se, jag måste ta den upp då. Oj, oj, oj. Var det gott? Nej. Okej. Nu kommer jag ställa den här frågan till dig. Ja. Vad är det mest olagliga det här är bara du har gjort? Mest olagliga jag har gjort? Jag har blivit stoppet av politiet. Fordi jag körde, vad heter det? Roundabout, rundkjøring. Hva er det på svensk? Ja, rondell. Ja, rondell. Jeg kjørte i rondellen 4 ganger. Og det er vel makslov. Det er kanskje det mest ulovlige jeg har gjort. Så det er ikke så ulovlig. Hva er det dyreste du kjøpt? En bil. Min Porsche. Til 1 million. Og den vet du hvor den er? Ja. Skillnad från jackan. Den står hemma. Okej. Står hemma. Du har ett snurr kvar. Ja. Men jag kan inte ta den jag allerede har tagit. Oj. Nu får jag gud. Jag tar mobil. Mobil. Ja, oj, det liker säkert du. Okej. Visa din bakgrundsbild. Den var inte farlig. Hej, välkommen. It's nothing dangerous. It's just messy. Ja. Men jag kan visa dig min sista melding. Nej, my last. Det är hon som ska fråga vad du ska göra. Okej, rätt. Jag går in här. It's to Marcus. Jag gjorde detta för sändningen i tillfälle vi fick det vem vi har sent melding till sist. Men heter han bara Marcus din telefon? Ja. Bror i hjärta. Ja, den är fin. Den liker jag också. Vad heter Martinus din? Martinus. Ja. Är otroligt. Men faktiskt jag kunde välja visa senaste bild. Ja, du skulle inte ha sagt något. Du skulle ha läst sms. Henne göra jobben sin. Men då gjorde jag läsa sms. Ja, men det gör jag. Men du kan visa din senaste bild också. Ja. Det är Marcus som. Ja. Så klart, så klart. Oj, fin. Otroligt. Hörni, tack snälla för att ni kom hit. Ja, tack nu ska ni flyga hem. Ja, lade batterierna. Ja, det gör ni rätt i. Så ses vi i... Mello. I Lidköping. Lidköping. Kommer ni dit? Vi kommer dit. Ja, fantastiskt. Allihopa. Oj, till och med... Till och med han i magen. Det är han. Det är han. Har vi någon namn? Fundera på Marcus eller Martinus. Ja, men det är bra. Och är det två så blir det båda. Bästa. Hörrni, tack snälla. Lycka tack till på i Melodifestivalen. Om man får säga lycka till. Ja, tack så mycket. Så ses vi igen i nästa video. Hej då! Hej då! Vad kommer nu? Vigne! Exakt. Snyggt. Det är bra att du har koll. Jättebra. Tack snälla. Jag är bara sån här. Vad är det som kommer nu? Ja, men jättebra.